Jo. At jag inte bloggat på tag. Eller det var igår jag bloggade senast, men jag vall. Nej, jag tror det var igår. Eller så var det förrgår. Men alltså det var det att jag att det varit så mycket i skolan. Så här kvällar man skulle dit och så har jag varit hos Hilmer, så har jag haft ridskolan, massa läxor och sånt, så jag har inte hunnit liksom, det är inte mitt fel. Så ni kan ju inte skylla på mig för det, för de skriver på bloggen, åh jag kommer sluta titta på din blogg bara för att du inte bloggar. Men det är därför alltså. Så, men alltså nu kommer jag blogga mer igen såklart, för att det var ju bara den lilla, de där, den veckan någonting som det var problem liksom. Så, liksom, ja, det är ju bra igen liksom. Men vi skiter i det nu. Men jag har fått fråga om vad jag gjorde den där glassen i. Det var ju den här kom mitt hem från skolan. Nu. Den videon. Och då var det, då satt jag och käkade glass. En gul glass. Och ni undrar vad jag gjort den av och hur man gör. Så då ska vi gå ner och visa det. Eller jag ska gå ner. För jag har fått många, många frågor om det är konstigt nog. Hur man gör en glass. Men det var faktiskt riktigt enkelt. Jag vet inte ifall vi har dem. Vänta lite här. Så, jag ska kolla för vad det ska skafferiet ens. Jo, det har vi. Att, det roliga är att vi gör våra glassar av typ kräm, om man säger så. Alltså de glassarna. Du, de där, den där gula som jag åt där, den har vi gjort på det här. Fruktsoppa. Vad står det? Rik på vitamin C. Och det är en liter fruktsoppa av dem. Det är ingredienser. Det är... äppeljuice och aprikoser, plommon, päron. Ja, det är typ det tror jag. Men den är verkligen jättegod. Alltså man bara tar en mugg. Och sen så tar man, häller man i det här. Och sen så tar man bara en sked i. Ställ in det i frysen. Och så låter man det vara i några timmar så är det en jättegod glass. Och jag petar med ögat bort. Eller inte i ögat bara. Men ja, så. Sen så har vi också en sån med, oj så, med jordgubb och det funkar samma sak och det är bara jordgubb. Eller är det? Jordgubbar, druvjuice, äppeljuice, svartvinsjuice. Ja, samma där. Och just då pappa pratar med. Smidigt. Så kan man också, vet ni att man kan göra det av, vad heter det, nyponsoppa. Det blir som en saftig god sak. Sen så kan man, har vi också, vi gör det av multivitamin, fruktdryck. Det är enklare att göra hemmagjorda liksom istället för bara, ja, åka och köpa. Då har man ju det här. Så kan man ha andra jättelänge. Perfekt! Jag hoppas nu att ni fattar. Jag kan gå in och frysa. Inte gå in, in. Inte in, in. Men alltså. Här så står det igen. Och där står det. Ja, det är lite av nypon nu. Och lite annat. Smidigt. Vi har en. Här är nyponsoppan. Men. Här är den. En till multivitamin. En multivitamin. Dryck och se om det står någonting om vad det är i. Ja, men man ser ju där. Den har ni massa saker där ni ser. Nu ska jag inte stå i kylen för länge. Nu filmar jag inte. Så där, det var bara pappa, vem bryr sig. Nu måste vi bara springa in i mitt rum. Och Emma tar på musik, men ja. Så nu hoppas ni fattar hur man gör en sån glass. Och det är faktiskt riktigt billigt alternativ. Så, ja, tack för att ni tittade och hej då!